Axel Kaaris Karjaa miljötävling, miljökilpailu. Presentationa vinnehållet och regler. Axels miljötävling 2014 går ut på att samtliga Axels studerande i Kaaris kan ge förslag till återanvändning av spill från Axels utbildningsverksamhet. Spillet kan vara till exempel rester från verkstäder eller packningsmaterial från köket. Tävlingsbidragen levereras till den egna avdelningen, alltså till de egna lärarna. Tävlingsbidragen kan vara modeller, ritningar eller beskrivningar. Och med modeller så menar vi då färdiga produkter tillverkade av det här spillet eller restmaterialet. Restmaterialet eller spillet finns till påseende i kafeterian i form av fotografier. De inlämnade tävlingsbidragen bedöms efter att tävlingstiden gått ut i början av maj av en tävlingsjury som består av tre utomstående personer från företag i Västra Nyland. Tre pris delas ut. Det första pris är 200 euro, andra pris 100 euro och tredje pris 50 euro.